Nu står vi i hissen och ska åka upp till hotellrummet för att fixa oss och allt sånt där. Sen får vi se vad som händer. Ikväll i alla fall Broadway Grand Prix. Så det är sjunde våningen. Vad kostar grillbuffé? Nu vet jag inte. Nu står det inte. Så nu ska vi gå till hotellrummet. Och det blir nog masken i nejvig. Och hotellfrukosten var väldigt god. Det fanns så mycket väl. Titta, hon har redan bäddat. Titta. Här är ett city från hotellrummet. Där är vägen och där borta ligger masken i nejvig och Frenstel och Frens där borta. Nu har vi åkt minibuss in till Friends. Men vi ska inte in på Friends nu. Vi ska till Scandinavia. Ska vi? Jag har fortfarande lite hostan som ni hör. Men Friends, I say it. Så, jag duschade precis när vi kom från frukosten. Klockan är 11:30 någonting. 12. 11:30, 12. 10:50. Och det. Och vi ska gå till Mall of Scandinavia. Och vad älskar vi. Så vi ska se vad jag hittar idag. Jag vet en sak jag ska köpa. Men som jag sagt, det får ni se i min haul från Stockholm då. Jag har köpt lite på tre påsar. Så det kommer att finnas senare. Men vi har lite grann har hittat. Det är väldigt stort här, så det tar ett antal dagar om man ska gå igenom allt. Kan man ju säga. Vi har sett lite folk från Skåne känner och lite andra som speedway personer och lite sånt där. Så nu ska vi gå till hotellet och byta om lite sånt. Så ska vi tillbaka hit för att äta mat sen och träffa upp några andra personer. Men nu ska vi gå en liten sväng. Hotellet. Och jag jagar lite Pokémon på vägen hem för det. Så ska vi in på hotellet. Så, nu står nu har jag bytt om hon ser det. Och vi väntar på att vi ska åka små bilbussar till Friends. Med lite andra spyrer folk härifrån. Så det väntar jag på just nu. Och pappa ska komma. Sen ska jag tillbaka och allt sånt där. Och jag har på mig ett par ljusa isbyxor, min gråtröja som professionell fangirl och min SQP-tröja som är svart tjockhoodie som jag köpte Målilla. Så, men nu ska vi in och äta mat som blir det speedway. Och vad jag älskar det. Fast jag tror Doyle eller Greg egentligen. Men nu ska vi gå till 128 och vi är på 138 just nu. Så det är en bit att gå.
Vi är på väg bortåt. Vi har kommit till 137 den här gången. Sakta, det är mitt folk. Nu ser alla förare gå på banan. Där är en oskis där. Här ser han själv där gående. Så. Vänta, 124, vi är på väg. 128. Vad har vi på platser? Rad 10. Rad 10. 110. Mina damer och herrar, ni ska vara varmt och hjärtligt välkomna hit till Friends Arena i Stockholm och 2016 års Stockholm FIM Speedway Grand Prix. Känns det här! För en spännande kväll. Det är mycket innan. Så, nu sitter vi här och väntar på att det ska börja klockan är sex, lite efter sex. Så det är typ en timme kvar ändå, men förarna går lite så här. Får se, nu ska vi så nära vi har till grinden så... Där borta har vi startsträckan och där har vi, den går in så... Ska vi se thai lite? Vi har pratat thai, ska vi se. Svårt, kom med! Som ni ser här har vi där de går in. Eller de kommer släppa ut alla förare. Så åker de här och där starten sen bakar runt runt. Där uppe har vi en skärm där thai är just nu. Så. Så nu har vi barnpersonal och sen står Greg lite där och Greg och lite olika folk. Men det var ett bra GP och allt sånt där, kan man ju säga.
får säga hejdå till Friends Arena. Så står man hem imorgon. Hit kommer man inte tillbaka nästa år, hallå. Så är man i USA. Men, vad ska vi hitta på nu då? Vi ska sova. Men Greg, eller Jason Doyle vann. Chris Holder kom tvåa. Han fyllde ju år idag, så det var en bra föreställning för honom. Och tre kom Fredrik Lindgren, så den svensk var ändå bra att han kom på pallen. Och den i Sverige, så det var väldigt såhär stämning på alla svenskar och sådär. Jag får fortfarande ont i halsen. Kan ju inte bli bättre inne. Och kommer inte gärna att se om nia. Han har lika mycket poäng som Greg som är fyra i semifinal, men han hade en trea för lite. Nu är vi tillbaka på hotellet. Och vi ska inte göra så mycket, vi ska träffa lite folk. Ta det lugnt, så klockan är typ 10:30. Min telefon ligger på rummet. Så jag vill avsluta den här videon och hoppas att ni tyckte om den, så tryck tummen upp. Och så kan ni kommentera och prenumerera så vi blir fler här familjen, så ni inte glömmer bort. Och det är att se hur mycket mer det kommer bli på den här kanalen. Och hoppas ni tyckte om det här. Kommentera Speedway Family om du tycker om Speedway. Så var det ett väldigt bra GP som jag sa. Och sen har jag handlat på Disney Store idag igen. För jag har spenderat lite mer pengar. Men det kommer en haul så ni kan få se. Jag har spenderat på allt. Så vi ses i nästa video. Hejdå.